Hej och välkomna! Mitt namn är Sven Usling och idag ska vi prata om Deep Rising från 1998. Detta är en B-action skräckis om ett gäng välbeväpnade pirater som planerar att borda och råna en lyxkryssare. Gentlemen, say hello to the Chinese M1 L1 triple pulse assault rifle. Rotating barrels, 1,000 round capacity, auto cooling watertight. Everybody's in the atrium. We'll pin them down there, then split up and finish the job. Sound on! We got the boat, level 6. Casino, level 3. Bridge! Bow, top level. Here come the party crashers. I don't hear any party. Problemet är att när de väl kommer dit så är skeppet helt tomt. Tror de. Ombord finns istället ett gäng människoätande varelser som inte tänker låta dem komma undan med livet i behåll. Väl ombord hittar de ett gäng personer som överlevt. Bland annat kaptenen och kryssarens ägare. Men även en ung snygg tjej som även hon försökt råna skeppet. Tillsammans måste de hjälpas åt för att ta sig därifrån. Makes my job a lot easier. That's beef assistance. So again, tell me what happened here. Where is everybody? I thought you liked to blow things up. I do. Yes. Money, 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 money. Stop! Jesus Christ! Det är blodigt, småroligt, men såklart även lite fånigt ibland. Come on, get out of here! You just killed one of my best men! I thought it was one of them. I didn't know, I swear. Min gamle favorit Treat Williams spelar huvudrollen. Han är annars mest känd från tv-serien Everwood och musikalen Hair från 1979. Jag är uppväxt med filmen. Detta är faktiskt den första film jag såg med Treat Williams. Och det var här min kärlek till honom började. Filmens stora problem är detsamma som alla andra liknande filmer har. Man vet precis vilka som kommer att dö och det är bara att sitta och pricka av dem en och en. You want some? You're nothing! Här till exempel vet man precis vad som lurar bakom honom. Men det som gör att denna filmen faktiskt funkar är att den inte tar sig själv på för stort allvar och trots att det är förutsägbart så är det väldigt underhållande. Now there's something you don't see every day. Steven Sommers regisserar. Han gick senare vidare och gjorde de 2 första Mumien-filmerna och Van Helsing. Som helhet är det småroligt, väldigt blodigt och för oss som gillar fjantfilm är det enormt underhållande. Betyget blir en 3. Om ni tyckte om videon så får ni gärna trycka på gilla-knappen och prenumerera gärna. Om ni inte tyckte om den kan ni lika gärna prenumerera ändå. Jag menar, hur stor chans är det att jag skulle göra 2 videos ni inte tycker om?